Ja, framför oss ser vi uppgift 14 på testprovet. Jag läser uppgiften till att börja med. Figuren visar ett koordinatsystem med de båda linjerna L1 och L2. Alltså här har vi L2 och här är L1. Linjen L1 har ekvationen y är lika med 2x minus 2. Då kan vi skriva in det här bredvid. Y lika med 2x minus 2. Och linjen L2 har ekvationen y är lika med kx plus m. Det är alltså en rät linje. Varje rät linje kan skrivas på den ekvationen. Linjerna skär varandra i punkten 3, 4. Och då ritar jag in vad det är. Det är här. Skriver 3, 4. Alltså x är lika med 3. Och y lika med 4. Och bildar tillsammans med den positiva x-axeln. Den här alltså. Här är positiva x-axeln. En triangel med arean 12 areaenheter. Och då tänker jag göra så här att jag markerar triangeln här. Det är den här som har 12 areaenheter. Om vi lyfter ut den triangeln. Så kommer den se ut ungefär någonting sånt här. Inte lika fint som på bilden, men ändå. Vi har en höjd på triangeln. Den triangelns höjd är 4. Eftersom y-koordinaten här uppe i mötespunkten är 4. Den här sträckan kan vi kalla för x, för den vet vi inte. Men den ska vi räkna ut snart. Och vi vet att arean för triangeln är 12 areaenheter. Alltså 4 gånger x som är basen delat med 2 är lika med 12. Enligt formen för triangelns area. Och för att lösa ut x här så gungrar vi 2 med 12. Och får att 4x är lika med 2 gånger 12 som är 24. Dela båda sidorna med 4. X är lika med 6. Alltså den här sträckan här nere är 6. Triangelns bas. X är lika med 6, skriver lika med 6 där också. Det är steg 1. Det är därför det står att det är 12 varianheter här för man ska ta reda på det. Nu behöver vi ta reda på den här punkten. Alltså där L-et skär x-axeln. För att kunna få en koordinat för den här punkten sen där L2 skär x-axeln. För då får vi 2 koordinater på L2 och då kan vi hitta dess k-värde. Här är xy. Den går igenom 3, 4 här och genom xy. Så vi ska göra nu är att hitta koordinaten xy som är markerad på bilden. Så jag skriver här 1. Bestäm punkten. Det är samma sak som koordinat. Lättare att skriva. Punkten xy. Man vet att y är lika med 0 där eftersom den skär x-axeln. Linjen L1. Så y-koordinaten är lika med 0. Vi behöver bara ta reda på x-koordinaten. Men först måste vi titta på linjen 2. Var skär linjen L1 x-axeln? Var skär L1 x-axeln? Frågetecken, det ska vi göra nu. Okej. L1 har den här ekvationen. Y är lika med 2x minus 2. Bra. Där den skär x-axeln. Där är y lika med 0. Så vi sätter 0 lika med 2x minus 2. Det är alltså den här punkten här. Bom, bom, bom. Flyttar av, eller lägger till 2 på båda sidor. Då får vi att 2 är lika med 2x. Och att x är lika med 1. Då vet vi att L1 skär x-axeln här där x är 1. Och det betyder det att x-koordinaten här borta är lika med 1 plus 6 som är lika med 7. Okej, då ska vi sätta punkt 3 här. Punkten xy
är lika med, vi vet att x är lika med 7. Här borta sjuan, den punkten alltså, här punkten. Och vi vet att y-koordinaten är 0 eftersom den skär y-axeln där. Då har vi två koordinater på L2. Sju, noll. Och 3, 4. Okej, så 4 nu, punkt 4. Det är att bestämma L2s ekvation. För det är det som hela uppgiften går ut på här. Bestäm ekvationen för L2. Den andra linjen. Okej, den går igenom punkten. Jag skriver L2 går igenom 3, 4 och 7, 0. Då har L2K-värdet lika med, ja, vi kan titta på de här två punkterna, att det är i y-led, alltså delta y, delat med delta x, där är formen för en linjes k-värde. Delta y betyder y-ledsförändring. Då går den från 4 till 0. Och det, om den går från 4 till 0, då är det minus 4 där. Och så går den från 3 till 7. Och det är 4. Och då ser vi att k-värdet kommer bli lika med minus 1. Bra. Det var steg 1. Nu behöver vi hitta m-värdet. Och då skriver jag först, varje rät linje kan skrivas på den här formen. Nu ska vi hitta m-värdet. Jag väljer den här punkten 7, 0 som vi vet att L2 går igenom. Eftersom det finns en nolla med den. Då byter jag ett y mot 0. 0 lika med k som är minus 1 gånger 7 som x-koordinaten plus m. 0 är lika med minus 1 gånger 7 är minus 7 plus m. Här ser vi att m måste vara 7. Så m lika med 7. Och nu är vi redo att svara. Jag skriver här borta. Svar. Boom. Y, alltså ekvationen för L2. Y lika med minus 1 gånger x som är minus x. Plus 7 eftersom m var 7. Här. Yes, hoppas videon var till användning. Lycka till med läsaren på egen hand.